allesammans, mitt namn är Issa Godin och hjärtligt välkomna tillbaka till ännu en ny video här på kanalen. Idag är det dags för Daycamp här i Vikbolandets skoterhall igen. Det är lördag idag och vi kommer även köra ett läger imorgon på söndag, så det kommer bli en sjukt fullspäckad helg nu. Och nästa läger är den 29 augusti, så vill ni säkra en plats dit redan nu så är det bara att anmäla sig direkt. Men nu ska vi köra igång i alla fall, det är helt sjukt mycket folk, det är nytt rekord, parkeringen är helt full där ute. Nu kör vi igång med Vikbolandets skoterhall Daycamp. Spänn fast er, nu kör vi! Yes, nu har vi kört tävlingar som kunde bygga högst torn. Vi har ett vinnande lag. Det blir hur högt som helst. Det är nytt rekord. Det är, vad kan det vara, 3 meter ungefär. Sjukaste hittills. Vi får se om någon kan slå. Vi hade en tapper andra plats också. Inte riktigt lika högt, men ja, den utsträcks mig i alla fall. Nu ska vi försöka plocka ner tornen och sen är det dags att putta. Nu kör vi vidare. Klara, färdiga, kör! Kom igen! Nu har man fram madrassen här och håller på att träna lite nya tricks. Det är fullt öst, det är rekord med deltagare på vårt daycamp här. Så idag är det riktigt mycket att göra. Men nu har vi fått träna tricks här på madrasser. Snart är det dags för friåkning. Vilken dag, nu kör vi vidare. Okej, nu ska Wilmer försöka sätta sin första fingerwhip här. Vi får se om han klarar det. Gick det bra? Tror du sätter det idag? Ja, den sitter snart. Snyggt! Här kommer Adrian, han lärde sig att droppa förra lägret och nu hoppar han som bara den. Vilken utveckling, jättekul att se. Här kommer Wilmer med fingerwhip igen. Oh, där landar han på, den tror jag han sätter. Ja, vi måste kasta deltagarna lite här som vaknar, de är så trötta ju. Okej, nu ska vi köra längdhopp här. Man ska hoppa vid de här konerna och sen försöka komma så långt som möjligt. Den som kommer längst har vunnit och kommer få ett pris. Det blir spännande att se vem som tar hem där. Shit. Som går till en kille som hoppade riktigt långt. Jag såg inte riktigt bort han landade. Han bara flög iväg, var ute här någonstans. Men i alla fall, det är du! Stora applåd, riktigt bra flög! Har du ihågen vinnare snabbt? En stor sport. En tröja och en gympapåse. Stora applåd, riktigt bra flög! Kom igen nu då, Wilmer, fingerwhip! Nära! Nej! Håll ihop fötterna nu då!
Nej! Ja, den där gills. Yes. Supersnyggt. Bra jobbat, Viggo. Ja. Hur kul har det varit idag då? Oh. Snyggt. Yes. Nej. Så himla nära. Där hade du kunnat satt den. Den här videon ska få 25 000 tummar upp. Så tryck tummar upp den. Tickless. Jag kommer dö om man failar på det där. Men... Yeah. Hey! Fyra, tror jag. Okej, nu ska jag testa en flare triple whip. Försöka sätta att... Nej! Nej, vad synd. Nu sitter den. Jag måste göra den bättre. Alltså, hot. Hej! Så jävla nära. Vilken jävla hot. Sju stort tack för idag, Vickplan Skotrans A-camp. Hoppas vi ses på nästa camp den 29 augusti. Glöm inte gilla, dela videon och prenumerera. Ha det så jättebra, hej då! Hej då! Hej då! Hej då!